har jag ätit upp gröten. Nu har jag ätit upp gröten. Kan du säga det igen? Låter vi oss stå kvar på samma plats? Det gör vi. Någon måste ändå säga någonting. Jag har ingen tid. Har ingen tid. Ingen tid. Har vi ingen tid. Vi tar dig framåt. Ingen. Där finns inga pengar till någonting. Nej, nej, det finns ingenting att göra. Spela.